Hej! Den här videon den riktar sig till dig som har en relation. Som kanske är i ett parförhållande med någon du älskar. Eller kanske är lite nyfiken på. Ni har någon typ av överenskommelse kring att jo men vi är en parkonstellation. Den kan ju se olika ut och den kan bestå av både en, två eller flera personer. Mina retreats för par tänkte jag ju bara tipsa dig om och förklara lite grann varför du och din partner ska komma på workshop med mig eller komma på en parbehandling. Många gånger så fastnar vi i vårt relaterande, i våra kommunikationsmönster, i hur vi ger varandra kärlek och tar emot kärlek. Och ibland kanske det inte riktigt är precis som just du önskar dig. Kanske vill du ha mer, kanske vill du ha mindre. Och då är ju en workshop, retreat, kurs, kalla det vad du vill, ett perfekt tillfälle att träna på någonting nytt. Det är någon annan som håller space, och i det här fallet är det ju jag som kursledare som har skapat en struktur och ordning utifrån att under den här dagen så ska vi göra det här och det här och det här. Det är bara det i sig gör att ni båda eller allihopa kan få slappna av. Är det en hel helg? Ja, men då får ni åka iväg på relationssemester utifrån att ni då också får sova borta, kanske slippa se den egna diskmaskinen, bli serverade mat och som sagt var ett upplägg, ett kursupplägg som är genomtänkt. För följer en liten röd tråd för att skapa någonting inom dig och er som gör att det väcks upp någonting. Det är i alla fall min förhoppning som kursledare att jag ska skapa något intryck. Det är inte piskan eller repen på Tantric Kink Retreat som skapar intryck. Det gör det också. Utan jag brukar säga på mina kurser, ja, nu börjar ni bli lite trötta. Jag har inte bara gjort så att ni har gjort mycket fysiska övningar. Jag har bokstavligen gjort smörsylta av era hjärnor. Fått era tankebanor att bli lite annorlunda. Fuck your brains är en av mina passioner. Att få dig och den du har med dig på workshopen att faktiskt hitta in i någonting nytt. Bryta mönster. Gå utanför boxen. Det är min förhoppning. En annan parkurs är ju tantramassagekursen Röra och beröra. En av mina darlings utifrån att jag själv ger ju så mycket tantriska behandlingar. Så jag älskar att lära vidare och inspirera dig och din partner att våga ta några steg till. Hoppas att du fått lite svar på vad det handlar om att gå på kurs med mig. Självklart gissar jag att du kommer på kursen om du tycker att jag har något att tillföra. Många uppfattar mig som ganska vanlig. Jag är ganska stabil och stadig och jag är strukturerad. Kanske lite vuxen, vad vet jag? Tack för att du har lyssnat och välkommen på workshop med dig och din partner.